Hej och välkommen Måns. Tack. Det är kul, det är trevligt att ha dig här. Tack så mycket, det är kul att få vara här. Ja, vi tänkte prata lite grann om Solsidan, det är ju väldigt känt. Och ja, hur var det att spela in Solsidan egentligen? Blev det mycket flams och trams eller? Oj, ja, det har varit ett projekt som har pågått väldigt länge. Jag har varit huvudregissör här nu säsong 3, 4, 5 och regisserat långfilmen ihop med Felix, min bror. Men det har varit ungefär samma gäng i alla år, både på tv och på långfilmer. Så det har nästan blivit som en liten familj liksom, med samma fotograf och samma team och samma skådisar. Så det har varit väldigt kul projekt att jobba med. Ofta är man ju lite deppig när ett projekt är över och lite så här postproduktionsdepression. Men med Solsidan vet man att det tar aldrig slut. Ja, det är jättebra. Men när du ändå nämner din bror, hur är det att jobba med sin bror? Det är ju inte vanligt att många gör det. Blir ni oftast lite oense kanske? Eller hur är det? Har du syskon? Nej, jag har inte det. Nej, men vi lekte väldigt mycket när vi var små. Det är bara 2 år mellan mig och Felix. Så att vi lekte väldigt mycket när vi var små. Sen när vi började med tv, eller jag började med tv rättare sagt, och tog in lillebrorsan, så bestämde jag väldigt mycket vad han skulle göra och hur han skulle gå och stå. Och om han sa ibland så här, men jag har en idé här, hur jag tänkte, så brukade jag säga, nej, tyst, gör bara som jag säger. Så då var det mycket bråk. Jag var inte så snäll som storebror. Nej, men okay. Allt eftersom åren har gått och ju mer vi har gjort tillsammans så har det blivit bättre och bättre. Mm. Men så här, vad tycker du har jobbat mycket med Robert Gustafsson, så att vi har tittat att han är lite rolig bakom scenen. Vad tycker du om honom behind the scenes? Om han är lika rolig privat? Mm. Eller så. Ja, han är extremt professionell skulle jag säga, och på så sätt så är han väl roligast framför kameran. Men han är väldigt kul att jobba med, för att han är, fast han hållit på så länge, så är han så otroligt ambitiös och vill verkligen varje dag i allt han gör att det ska bli så bra som möjligt. Jag trodde innan jag jobbade med honom kanske att han skulle vara lite sådär tillbakalutad och kände, jag har bevisat mig, jag behöver inte bevisa något, och ni får vara glada över smulorna ni får av mig. Men nej, jättehärlig och generös tycker jag när man jobbar ihop sådär. Men vad kul. Men hur kommer det sig att du är på en kommit hit till Novemberfestivalen för att dela med dig, eller för att dela med dig dina kunskaper liksom? Ja, men när jag började, jag var 16-17 år på TV. På den tiden på TV så stötte jag ihop med en del äldre kollegor, Lasse Hallström, Lars Molin, Bo Widerberg, och de var allihopa så otroligt generösa och hjälpsamma och kom med tips, och de var intresserade och nyfikna, och då tänkte jag sådär, ja men sån där vill jag bli när jag blir gammal. Kan jag lära ut någonting, eller kan jag ge några tips eller berätta om vad jag har varit med om, och det kan vara till någon glädje för någon som är yngre, så tycker jag att det är kul att få komma och dela med mig. Jo, vi tänkte köra lite quiz. Snabba frågor, lite antingen eller. Aha. Så det är snabba svar som gäller. Okej, okay. Har jag babblat för mycket nu på de första? Hund eller katt? Hund. Harry Potter eller Sagan om ringen? Inget. Bror eller syster? Det är både och. Vad säger du? Framför eller bakom kameran? Bakom. Blått eller rött? Tänker du politiskt nu eller? Ja, då säger jag nog rött faktiskt. Eller får man säga grönt? Ja. Lyx eller budget? Budget. Det är roligt med lyx, men det blir jag har inte råd. Saab eller Volvo? Vad sa du? Saab eller Volvo? Jag sålde faktiskt min bil nu för ett år sedan och känner att jag verkligen inte behöver någon bil. Jag tycker det är jätteskönt. Men, och förfest eller efterfest? Där säger jag både och. Sen har jag lite random frågor om lite allmänt produktion och så. Har du någonsin hänt att du gjort något dumt under inspelning som går emot vissa regler? Ja. Har du något du vill våga berätta? Ja, vi skulle filma en liten bebis som var ledsen. Skulle vara ledsen, en liten bild. Och det där barnet hade liksom gråtit och skrikit innan vi började filma. Sen så fort klappan gick, så blev den bara helt knäpptyst. Och vi hade en kamera över som
rullade meter efter meter efter meter med dyr 35 film. Och då smög jag upp bakom och så sa jag buh! Till den där lilla bebisen som fladdrade till och började skrika. Och så filmade vi 5 sekunder och så sa jag tack och så fick jag jättedåligt samvete. Vilken inspelning där du har varit med har varit roligast att göra? Roligast att göra? Gud vad svårt. Ja, men jag tycker nog långfilmen med Solsidan är nog bara så här spontant kommer att tänka på som det roligaste, åtminstone ja, om man bara så här generellt ska säga att det var superhärliga människor. När vi gjorde långfilmen så fick vi också lite mer inspelningstid än vad vi har på tv-serien. På tv-serien kanske vi ska filma 4-5 minuter per dag. Alltså det vi filmar ska bli färdigklippt 4-5 minuter. På långfilmen kunde vi få lite mer tid. Vi kanske låg på 3,5 minuter per dag. Så det var så otroligt lyxig känsla att det inte var den där tokstress. Det är alltid stress liksom, men det var inte den där tokstressen som det är på när man gör tv-serier. Sista frågan då. Det är ju, har det hänt något roligt som inte var planerat under någon inspelning? Ja, och som man har använt sen efteråt, tänker du sådär, eller? Ja. Eller om ni filmar och det bara kommer in någonting som inte var planerat. Ja, nu, jag håller på att göra klart Bonusfamiljen säsong 3 nu. Och då hade vi gjort någon scen ute i Sundbyberg där Erik Johansson som spelar Patrik hade haft en ganska allvarlig scen. Och sen går han iväg och han är arg från sin pappa. Och sen bara åt det hållet vi filmade så joggade det förbi någon granne i så jävla töntiga kläder. Och Erik hade liksom sinnesnärvaro att hälsa på honom ungefär som att det var en granne på riktigt. Han bor ju inte där liksom. Och den här töntiga joggaren hälsade tillbaka. Det var så här man kände, ja, det där blir skitkul. Det har vi kvar. Jag tror inte ens vi har frågat faktiskt om vi får visa honom. Vi måste nog fråga först. Men ibland händer ju lite sådana där grejer som man inte har räknat med som blir kul. Bonus. Men vi får tacka för att du kom hit och pratade med oss. Tack själva.